Här så är frågan vilket x-värde ger den största arean? Så att vi har den här funktionen som vi har tagit fram tidigare som beskriver arean för det här området. Så vilket x-värde här ger den största arean? Och här måste vi också kommentera att det här är en funktion som har en, en maximipunkt. Så att det inte är så att den här funktionen har en minimipunkt. För då, då blir det problematiskt. Ehm, och Det här kan jag göra på två olika sätt. Antingen så säger jag att jag har en negativ x kvadratterm Alltså har den här funktionen en maximipunkt. Det är det ena sättet att säga det på. Det andra sättet att säga det på det är att titta på andra derivatan till den här funktionen. Och se att andra derivatan vid det här x-värdet där första derivatan är noll har ett negativt tecken. Så jag tänkte att antingen så skriver man som sagt det här med negativ x -kvadrat term på funktionen sådär, och argumenterar utifrån det. Och andra derivatan den tänker jag visa i uppgiften när jag löser den. Så jag tar min funktion och så deriverar jag funktionen som jag hade. Så att då blir det här 28 minus 2x och så sätter jag första derivatan lika med 0 för att hitta extrempunkter. Och då vet jag också det att extrempunkterna måste ligga inom min definitionsmängd. Alltså större än 0 men mindre än 28. Så jag får 28 minus 2x ska vara lika med 0. Jag adderar 2x på båda sidor. Så får jag att 28 är lika med 2x. Jag dividerar med 2x på båda sidor. Så får jag att x är lika med 14. Så, där. så här har jag en maximipunkt när x är lika med 14 eftersom första derivatan har värdet 0 där. Sen undersöker jag vilken karaktär vi har. Har jag en minimipunkt eller maximipunkt? Genom att studera andra derivatan. Och Andra derivatan då, då deriverar jag den här en gång till och då får jag minus 2. Så andra derivatans värde när x är 14, det är ju då minus 2 eftersom andra derivatan alltid har ett negativt tecken som är minus 2. Här. Okay. Så det här är mindre än 0, Alltså har vi en funktionen, skriver jag funktionen Har maximipunkt när X är lika med 14. Så svar på den här uppgiften. Vilket X-värde ger den största arean? Ja, det är X-värdet 14. Så svar X lika med 14 och det är ju då meter som x har, men x är lika med 14 ger den största arean. Sådär. Då är vi klara.